Väldigt roligt att få vara här. Ska vi se, hörs jag? Ja, gott. Ja, vilken ände ska vi börja i? Jag kan väl nämna det lite kort bara att jag har vid sidan av det som nämndes här så har jag varit föreståndare i en liten pingstförsamling på den ö där jag nu bor som heter Röre, Göteborgs norra skärgård, under en period av 11 år, och det gjorde jag samtidigt som jag hade ett lärarjobb inne i Göteborg då på den tiden. Så att jag det har hänt att jag har predikat, men så. Så ni behöver inte vara oroliga. Eller ja, det kanske ni ska vara ändå. Men hur som helst, jag ska säga först några ord bara om den här föreningen som jag är engagerad i. Det kommer inte att märkas så mycket i den här predikan. Men jag ska berätta lite kort om bara föreningen Genesis. Som det står här så är det alltså en allkristen sammanslutning som främjar spridandet av böcker, filmer och annan information som stöder skapelsetron. Vi granskar och presenterar material som belyser utvecklingslärans karaktär och konsekvenser. Föreningen vill utmana naturalismen som den själv, alltså det är typ materialism va? Som den självklara utgångspunkten för vetenskapen, visa på relevansen i ett bibliskt kristet sätt att tolka naturen och verka för att en sån syn får komma till tals i skola och samhälle. Så det är lite grann vad Genesis handlar om i ett nötskal. Och det var jättekul att få vara med på ungdomssamlingen i fredags och här under dagen igår. Det märks att det här är en församling som tror på Gud och på Bibeln. Och det gör mig extra ödmjuk när jag ska predika här sen idag, just om tro då. Jag ska bara nämna också att vi har som förening då en webbsida som heter genesis.nu. Där man kan gå in och hitta svar på frågor man har. Vi har ett magasin, de flesta magasin. Jag hade med mig, jag tror den vägde 50 kilo, den resväskan med tidningar och grejer. Jag har bara sparat några stycken gömt i resväskan för att ha imorgon när jag ska till KTH och till universitetet på tisdag och prata med studenter där. Annars har de gått allihop. Men det finns kanske lite kvar och då får ni gärna ta med det. Kostar gratis att ta ett nummer. Och vill man ha ett extra kan man betala en 20, men det är inte så stor chans att det blir det. Men så har jag några böcker där också. Så. Vi har, nu är det så att alla de här magasinen, de är ju på svenska då, men de finns då på nätet på vår hemsida. Man klickar på magasinet och sen tidigare nummer. Så kan man klicka sig fram och få det nummer man vill läsa om då. Det finns alltid sidor längst bak som är riktade direkt till lärare, kristna lärare, och till elever och till personer som jobbar med yngre barn och så. Alltså typ föräldrar eller söndagsskollärare och liknande. Vi har också en podd som man kan lyssna på. Det är bara att skriva in Genesis-podden så hamnar man på den. Och så finns vi på YouTube. Där finns det också en kanal som heter Genesis Sverige. Så kan man klicka där. Och så kan man ha ett nyhetsbrev om man vill. Nu har jag sagt det som jag behövde säga. Och nu tänkte jag då börja med att läsa dagens bibelord. Och det kommer här på skärmen. Och det är från trons kapitel i Bibeln då. Nej, det är det inte faktiskt. Början på det kapitlet. Hebreerbrevet 11. Tron är en övertygelse om det vi hoppas. En visshet om det som ännu inte kan ses. Genom sin tro fick förfäderna sitt vittnesbörd. Genom tro förstår vi att världen skapades genom ord från Gud och att det vi ser inte har blivit till av något synligt. Men min rättfärdige ska leva genom tro, står det i kapitlet innan det. Så det här är ju då handlar om tro. Sen är det 11:e kapitlet. Det handlar då om, som många kanske vet då, det handlar om ett antal personer
som beskrivs i Bibeln och om hur deras liv präglades av tro på Gud. Och det har hållits säkert, ja, jag vet inte hur många predikningar som det har hållits om det här med tro. Det har hållits miljontals sådana predikningar. Och det här är en i raden av dem. Alla de här predikningarna har hållits då utifrån vad Bibeln säger om tro och predikantens erfarenheter av tro tillsammans. Och det blir det här med. Så det är liksom inget revolutionerande på det sättet, men jag hoppas ändå att det blir någonting som ska få sätta spår i ditt liv på ett konkret sätt. Alltså, hur vi uppfattar ordet tro, det beror på flera orsaker. Det har dels med språket att göra. Därför att vi säger så där på svenskan, liksom, ja men jag tror det. Och den innebörden i tro, det är ju att det är någonting som är tämligen osäkert, kanske, ungefär. Men det är inte den tron som, när en kristen säger det, att jag tror att Gud skapade himlen och jorden, då är det inte den tron som man pratar om när man säger jag tror det. Men för människor som saknar tron på Gud, så kan man ha den föreställningen att de kristna, de har valt att tycka på ett visst sätt. Men det är inte den bibliska tron, utan det är någonting helt annat. Tro i dagligt tal kan också bli lite konstigt, för att man kan säga så här: tror du på Gud? Ja, jag tror att Gud finns, kan finnas en Gud. Eller tror du på Jesus? Jag tror att Jesus har funnits. Det gör jag. Mm. Men det är inte samma sak som att tro på Jesus, va? För det är ju samma sak som om någon frågar, om du frågar din granne så här, och om du berättar en sak för honom, så här: tror du på mig? Och så svarar han: ja, jag tror att du finns. Då skulle du liksom vänta lite, vad sa han nu? För det handlar ju egentligen inte om att finnas, nej. Utan det handlar om att tro på vad personen säger. Tror du på vad Jesus sa på riktigt? Att det han talade var sant? Det är det som det handlar om. Så det är de där språkliga grejerna som kan vara lite sådär, sudda till begreppen lite grann. Sen är det sådär att vår kultur kan också påverka hur vi ser på ordet tro. Och det brukar sägas lite halvt på skämt sådär, att tron började ju då i Israel, och där var det liksom att man berättade om att Jesus hade uppstått, och man trodde på honom, och Gud gjorde under och tecken, och den där lilla rörelsen, de där få stackars ganska outbildade människorna, av dem så blev det en rörelse som bara på någon generation eller två spreds över hela den dåtida världen liksom. Så att den där kristendomen, den började i Israel. Sen kom kristendomen till Grekland, och då blev det en filosofi. Sen kom kristendomen till Rom, och då blev det en institution, en organisation. Och sen kom den till Västeuropa, och då blev det en kultur. Och sen kom den över till USA, och då blev det ett företag. Och det är en ganska dyster utveckling av det som började som någonting helt annorlunda. Och kanske är det så att i våra kyrkor idag så har vi en liten blandning av alla de där sakerna som vi egentligen behöver stanna upp och tänka efter när vi ska tillbaka till den ursprungliga kristendomen. Vi behöver inte en reformation bara en bit, några hundra år tillbaka. Vi behöver en reformation tillbaks till det som de allra första kristna trodde och hur de levde. Det där grekiska sättet att tänka om tron påverkar oss nämligen idag. Därför att
Det fanns en tidig kyrkofader som hette Augustinus. Och han var ganska påverkad av grekiska filosofer, en som hette Platon bland annat. Och hade liksom den där, Platon hade det där en liten, kan man säga, uppdelning av verkligheten i liksom en idévärld och sen en annan värld. Och det som var viktigt och som betydde något, det var den där så kallade, alltså en väldigt teoretisk idévärld. Det var den verkliga världen. Och den här tillvaron, alltså materien då, det var någonting, det var inte så mycket värt. Det var smutsigt och det var sådär, men det där rena, fina, det var då idévärlden. Och det präglade Augustinus. Och sen under reformationen, eller under, vad heter det, den där tiden, jag tror jag skrev upp det här, jag är inte sådär jätte... Under renässansen heter det, ja, 1400-1500-talet, då kom det att påverka kyrkan det här. Och det satte sina spår i det att vi tycker att ja, men det här kroppsliga, det fysiska, det är inte lika viktigt. Det är det andliga som är det viktiga. Det blev ett prästerskap som ägnades åt det andliga, och sen var det vanliga människor som inte var lika heliga och sådär. Så att den grekiska filosofin kommer att påverka oss hur vi tänker om tro och så vidare. Och sen har vi det här med en tredje grej som påverkar hur vi ser på tro, det är våra personliga erfarenheter. Därför att vi kan ha väldigt blandade erfarenheter av det här. Vi kanske har erfarenheter av att vi har verkligen trott att våra nära skulle bli frisk och sen dog personen. Vi kanske har erfarenheter av en trosrörelse och liksom saker som har kommit och blivit fel, och så har det gjort att vi liksom har fått en bild av tro som någon prestation, någonting som är... vi kan bli brända helt enkelt som människor. Då. Om man tittar på det judiska, det bibliska trosbegreppet, så är det väldigt jordnära. I Jakobs brev så står det så här: så är det alltså med tron, om den inte omsätts i praktisk handling är den i sig själv död. Det innebär att man kan gå omkring och tycka att man har hur mycket tro som helst liksom, och känna att ja, jag tror jättemycket, men om inte det märks, så säger Bibeln, den tron är livlös. Jag menar, om du har en, nu vet jag inte, om du har en kanariefågel eller undulat eller en papegoja hemma så där, och så sen någon frågar dig liksom, ja, eller du säger till någon så här, men jag har en papegoja, och så frågar personen, ja, vad trevligt, då kan den prata så här? Nej, den är död, säger du. Alltså det är ganska meningslöst att ha en död papegoja, eller hur? Ja, så här löjliga bilder. Ursäkta, jag kommer från Göteborg. Men det här är viktigt ändå. Liksom, att tron i alla fall. Det ska vara någonting som är levande och aktivt då. Och man kan säga så här, det finns liksom två sorters tro. Det är samma typ av tro. Men den ena, det är tro som kan rädda oss, som kan frälsa oss. Nej, men tro på vad Jesus har gjort. Vi säger, jag tror verkligen på Jesus. Ja. Och ibland får man säga, Gud, jag vill verkligen tro, jag har svårt att tro. Men då ger Gud den där övertygelsen. Förr eller senare kommer den där, ja, jag tror faktiskt. Jag vet att jag tror. Egentligen så är det här så... En del tycker det att, ja, men kristna som bara tror på de här sakerna, liksom, det är så töntigt. Liksom. Hur skulle Gud kunna liksom, alltså genom tro, att bli frälst genom tro? Det kan en del säga, det är så banalt, det är så primitivt. Egentligen är det så genialt av Gud. Gud har valt ett sätt som vi kan få evigt liv på, som inte baserar sig på en massa kunskap. Alltså det krävs inte ett enda akademiskt poäng för att få bli frälst. Utan det handlar om hjärtat. Och det gör att, alltså
Det handlar inte om att köpa dyra kurser. Det hade varit en fråga om ekonomi. Man skulle köpa en massa dyra kurser för att kunna uppnå någonting. Det handlar inte om att ha en god karaktär. Liksom för att man ska kunna hålla vissa andliga rutiner och kunna stiga i andliga nivåer. Det har ingenting med biblisk tro till frälsning att göra. Utan det är ett litet barn kan därför tro och bli frälst. Och en vuxen måste tro som ett barn för att kunna bli frälst. Och en funktionshindrad person med förståndshandikapp kan också tillhöra Gud. Därför att det handlar om tro. Och tro utestänger allt det där andra. Det är så genialt av Gud. För det kan ju omsluta oss alla. Gud är suverän i sina beslut. Sen finns det den där tron att leva av. Och det är egentligen det som är temat med den här predikan då. Den tro som när man väl har kommit till tro på Jesus och har fått hans ande i sitt hjärta, då handlar det om att leva sitt liv och att leva av tro. Den rättfärdige ska leva av tro, läste vi där från Hebreerbrevet 10. Och vad är det då? Ja, men det är, kan man säga, att leva sitt liv och kunna se lite längre än de där faktiska omständigheterna som finns framför en just för tillfället. Och jag kommer att återkomma till det lite grann. Och då kan man ställa sig frågan, i vilken omfattning präglas mitt liv av den sortens tro? Det är ju så här alltså att jag tror att vi lite till mans tänker så där att ja, men när jag är på jobbet eller vad jag än är, så vill jag att människor ska se att jag är en kristen. Vi anstränger oss för att göra bra saker, vi är vänliga, vi liksom verkligen, ja, men vi gör allt vad vi gör för att människor ska förstå att vi har någonting mer och så vidare, någonting annat. Och det är helt rätt. Det är verkligen helt rätt. Jag hade en före detta chef när jag jobbade på en skola. Och han var väldigt ärlig och uppriktig och sa sådär. Han sa sådär att alltså jag har som policy att jag är alltid schysst mot andra. Jag är alltid beredd att ställa upp. Jag är alltid beredd att liksom verkligen, ja, men i alla lägen bara visa positiva, ge positiva liksom input till folk och sådär. För att det är så liksom, det lönas alltid. Det är alltid, man får alltid mer igen än när man ger. Och så är det ju. Men han hade det som policy. Han har ingen tro på Gud eller något sånt där, va? Utan han levde efter den principen att gör jag bra grejer så får jag bra grejer tillbaka. Och frågan är då, men det finns personer verkligen som tänker på det sättet. Och min tanke som dyker upp då, det är liksom, går det att se skillnad på en person som har den drivkraften mot en person som jag som har egentligen en annan drivkraft? Alltså det man gör, ens förhållningssätt, ens attityd, ens kroppsspråk kan vara väldigt, väldigt lika, och personerna kan ha helt olika liksom motiv till det. Och jag menar, för oss som kristna så anar ju vi att det finns en skillnad ändå mellan de här två personerna. Alltså det är lite grann som en konstgjord orkidé och en levande orkidé. Alltså det går att känna skillnad, men då får man beröra den lite försiktigt med handen och så upptäcker man att den levande är lite svalare än vad den andra är. Liksom. Det är därför att de andas ju ut. Jag ska inte gå in på naturvetenskapen här. Men hur som helst, det är liksom väldigt små subtila skillnader här egentligen då, va? Och det blev för mig liksom en liten, de där grejerna blev för mig en liten väckarklocka så där, Göran, hur mycket präglas ditt liv egentligen av Bibelns tro? Därför att man kan leva ett liv, och jag har levt ett liv på det sättet, verkligen anstrykt mig för att vara människa, för att tycka att jag är
Ja, men att jag är präglad av bra saker av Gud. Sådär. Och sen så inser jag att det krävs väldigt lite biblisk tro för att leva ett sånt liv. Alltså den där tron som är en övernaturlig tro, som är kraft och sånt där. Och jag kände då sådär att ja, är jag liksom, men jag insåg det här är mitt liv, jag lever mitt liv på det här sättet. Jag hade egentligen ingen illusion om att det skulle kunna bli annorlunda, men jag hade fel. Och för att förklara det som jag nu ska berätta så vill jag ta en liten bild från mitt liv som biologilärare. Jag brukade lära mina elever bland annat lite grann om det här med svamp. Och jag brukade då lära mina elever skillnaden mellan en champinjon och en vit flugsvamp. Jag undervisade dem om liksom att ja, man tittar på undersidan av en champinjon och då har den liksom lite rosa sådana här skivor. Sen när de mognar lite grann så blir de nästan chokladbruna, svarta nästan under och sådär. Medan en vit flugsvamp, den har i princip vita skivor under och möjligen lite gråaktiga och sådär. Så det är så skillnad. Så då berättade jag för dem att så är det. Så att det är liksom ingen, då ska ni ju veta det. Ja. Och det här undervisar jag många, många år. Men tror ni att jag själv plockade champinjoner och åt? Nix. Jag visste här till 100% att det här är en champinjon. Det här är en ängschampinjon. Jag visste det till 100%. Men jag plockade inte dem. Tills en dag, efter många år, så bara kände jag, det här är ju löjligt. Jag vet att detta är en champinjon. Varför plockar jag den inte? Och så bestämde mig, jag plockade den. Jag tog hem den till min frus fasa. Och lade i stekpannan. Och rummet fylldes av en enormt underbar doft. Sen dess så plockar jag alltid champinjoner. Tar hem bärkassar, för det är ingen annan som vågar plocka dem. Och äter dem. Vad var skillnaden? Jag gjorde det jag visste var sant. Jag praktiserade det. Och det blev en revolution. Så nu liksom, alltså, det går inte att jämföra en köpchampion med de här som finns ute i skogarna och ängarna och åkrarna. Så jag kan bara säga det. Så nu får jag lite konkurrens. Nej, det är inte säkert. Men det krävs nämligen ett steg i tro. Man behöver komma över en tröskel för att upptäcka det fantastiska i det här. Och det jag upptäckt de sista 10 åren av mitt kristna liv, jag var kristen i 40 år och såg egentligen inte så mycket av det övernaturliga, om man säger så. Ja, jo, men alltså, absolut. Det skulle vara oärligt om jag inte berättade att liksom, jag menar, vi fick se Guds ledning på massor med olika sätt i många olika situationer. Men just det där mirakulösa perspektivet, det såg jag liksom ingenting av det enkla skälet att jag aldrig tog ett steg. Jag tog aldrig något steg emot det. Det handlar, alltså jag skulle säga så här, jag blev slagen av att det är så chockerande lite som skiljer mellan ett kristet liv helt i det naturliga och ett liv där det övernaturliga kan bli närmast vardag. Det är så lite som skiljer, men det krävs mod att korsa den linjen. Jag letade länge för att hitta en bild på nätet där Petrus går på vattnet och där han inte är halvvägs ner i vattnet. Det var en av de få bilderna. Den andra var från Jehovas vittnen och den tog jag inte bara av rent känslomässiga skäl. Men det här var den andra bilden jag hittade.
Och här ser man Jesus gå. Och egentligen är det ju så, det är fantastiska med den här berättelsen från Matteus 14. Det är ju det liksom att Petrus faktiskt går på vattnet. Sen är en annan sak, okej, han sjönk för att han började titta på omständigheterna och liksom började sjunka och fick titta på Jesus. Men det fantastiska är att ja, men det bar faktiskt. Och här sitter Petrus i den här båten med lärjungarna. Och så får de se Jesus och de är lite rädda. Och sen så säger Petrus, ropar Petrus då liksom, Jesus, om det är du, så säg att jag får komma till dig. Ja, men kom, säger Jesus. Och den situationen som han då befann sig i, där sitter han i en båt med reling. Reling är ju det som går runt båten som man måste ta sig över. Där sitter han och jag känner igen så väl, och det är många av er som säkert gör det också, känner igen så väl de känslorna som man har när man sitter där tryggt förhållandevis i båten och sen ska gå över här relingen. Och sätta fötterna i vatten. Jag fattar, alltså det här, huvudet är fullt av tankar som typ det här, det är klart det här inte går. Det förstår att det här är du är inte klok. Alltså den typen av tankar, det kommer aldrig att funka. Så. Men han bestämde sig, har Jesus sagt det, så gör det. Så han tog kliv över och upptäckte till sin häpnad att det bär. Jag kan gå på vattnet. Wow. Jag kan lova att de andra lärjungarna var säkert hur avundsjuka som helst på Jesus för att han fick, eller på Petrus, för att han fick gå på vattnet och inte dem. Men det var bara han som frågade. Det var bara han som var beredd att ta det där klivet. Och därför var det han som fick uppgöra den här erfarenheten. Och så här är det. Vi har varierande grad allihop som vi som sitter här. Vi har varierande grad av tro för olika områden i våra liv. Och det kan delvis bero på att vi har olika nådegåvor. Men ännu oftare är jag säker på att det beror på att vi helt enkelt ännu inte har vågat att ta ett steg i tro på något specifikt område. För det krävs mod. Det krävs mod. Ska man få se Gud göra under så måste man gå utanför sin bekvämlighetszon. Det här området där man känner sig trygg och lugn och allting är som det ska. Och jag erkänner, jag har verkligen mina områden där jag har väldigt, väldigt dålig tro. Och sen så har jag något område eller ett par där jag liksom känner att ja, men det här kan jag dela med mig till andra. Och det ska jag göra nu. Men det finns som sagt många sådana här olika områden där vi kan behöva börja praktisera våran tro. Och det kan vara till exempel att ta sig tid med en person fast man egentligen inte har någon tid alls. Att ge någon behövande en gåva fast man egentligen inte har råd. Att våga säga det som är, alla påtalar någonting som är fel fast det inte alls är populärt. Att när man får en motgång så tänker man så här, det här är en utmaning som Gud har sänt i min väg och han kommer att hjälpa mig genom det här. Att tala profetiskt och säga någonting till någon som är, låter jättekonstigt liksom. Jag ska berätta en händelse. Varje torsdag så är jag med ute i Göteborg och evangeliserar. Och vi har en kille där som är en underbar kille. Han är alltså universitetslärare i systematisk teologi. Det är inte så vanligt med de personerna ute och evangeliserar på stan, tyvärr. Det borde ju vara tvärtom egentligen. Men så är det i alla fall. En underbar kille. Häromdagen när vi var ute, eller det är några veckor sedan nu, så stod han och pratade med två väktare. Och en av dem var en muslimsk kille. Och han stod och pratade med honom lite grann. Och så frågade han honom sådär, men hur mår du? Har du möjligtvis ont någonstans i din kropp? Nej, sa han, men jag har ont i själen, sa den muslimska killen.
Okej, okay, skulle jag kunna få be för dig, frågade han då. Nej, det kan du inte göra, så för att jag är i tjänst nu. Vi får inte göra sådana grejer, liksom. Vi får inte utsätta oss för sånt. Liksom. Nej, okej okay, då. Och så sa Johannes, så sa han så här att men du, det kan vi göra så här då. Han hör sig själv nästan säga detta. Men vi kan göra så att när du kommer till övergångsstället där borta, så då ber jag för dig att du ska få uppleva någonting i din själ när du kommer bort till övergångsstället där borta. Och han tänkte, och så gick de iväg och han bara tänkte, vad så liksom, eller liksom, Gud, vad, ja, så här liksom, så ser han när han kommer fram till övergångsstället, och så stannar han till vid övergångsstället och så tar han sig för bröstet. Och då sprang han efter honom och han sa, hände det något? Ja, det hände någonting där inne, sa han. Och så gick han vidare. Sånt. Och då, det här är liksom det profetiska är på något sätt, vi tänker oss ofta så här. Jag behöver verkligen lära mig det här perspektivet. Om jag är profetisk ibland, så är det mer av misstag att jag inte vet om det, höll upp säga, va? För en del är det ju så att man liksom verkligen hör att Gud säger någonting och så säger man det till någon annan. Men min erfarenhet är faktiskt att det oftast är tvärtom. Vad betyder det? Jo, att man kanske säger någonting och sen hoppas man, Gud, låt det bli så. Låt det bli så. Precis som den här killen, så han sa det och han hoppades inledningsvis att Gud skulle liksom haka på det och bekräfta det. Och det är liksom lite tvärtom, va? Det är inte det här att höra Gud och sen säga det och sen så händer det, som jag ofta har tänkt mig att profetia fungerar. Men det finns ett ord i Jesaja som är väldigt fascinerande. Men jag, säger Herren, verkställer mina tjänares ord och fullföljer vad mina sändebud har sagt. Och det här öppnar ett nytt perspektiv. För det gör faktiskt dig och mig som medarbetare till den heliga ande. Det finns tillfällen när vi hör honom tala och så talar vi. Och det finns andra tillfällen när vi talar och han gör det som vi säger. För att han är vår medarbetare och vi är hans. Det här knottrar sig lite grann på ryggen på mig. För det här är fantastiskt. Det borde ge oss en möjlighet att våga tala profetiskt lite oftare. Det värsta som kan hända, det är att det inte händer. Men då kan man alltid säga så här att jag tror att det här är vad Gud säger. Alltså man kan alltid så. Men vi ska inte vara rädda för att faktiskt uttrycka det. Det som jag vill säga, dela några personliga erfarenheter av, det är nu på slutet då. Det är lite grann det här med helande, fysiskt helande. Och jag kommer också besvara några vanliga och helt berättigade invändningar mot det jag ska säga på slutet. För att helgardera mig lite. Nej. Men så här var det. För ungefär 10 år sedan. Så jag är nästan aldrig inne på Facebook. Jag har ett konto där, men liksom jag använder det inte. Och det var så en gång. Men någon gång så var jag inne där av en händelse. Och det var faktiskt på en sån här skapelsetroende killes sida då. Så var inne och kollade där. Så såg jag nere, liksom bara i förbifarten, så såg jag något flimra till på sidan. Så jag tittade till på sidan på skärmen. Då var det ett litet YouTube-klipp som gick där. Och det var en kille som var ute på stan och bad för människor. Och demonstrerade för ett par unga killar i typ 20-25-årsåldern. Så där att hur man ber för en person till helande. Och så sa han till killen, så här, nu gör vi så här, då har man hittat två tjejer där som gick på stan och shoppade. Och så sa han så till honom, nu tar du och så lägger du din hand på hennes skuldra där. Och så säger du bara, smärta försvinn i Jesu namn. Okej, okay, sa han. Så la han handen och bad där. Och tjejen blev helad. Och bara, vad hände? Och sen tog han hans kompis, men hans tjejkompis där då var ju också, hade också ont, hon hade ont i ryggen, och sa han, nu gör du likadant, samma sak där. Ja, gjorde han det. Hon är frisk. Och när jag såg det så blev jag helt, det här kan inte vara sant. Så här enkelt kan det inte vara. Men det startade en process i mitt liv. Och nu var det så lyckligt att jag var konfirmandlärare.
Så jag kunde börja testa på mina konfirmander. Så det här var på hösten, det var för några år sedan. Så var det så här att då hade vi liksom en liten andakt bland konfirmanderna. Och så var det så här, så frågade jag lite så här, ja men liksom, är det någon av er som har ont någonstans? Ja, ont i benet, sa en tjej där då. Okej, ja men kom här och så ser vi, ska vi be för dig? Så. Ja, och så la jag, så sa jag, ja men nu ber jag för dig. Så gjorde jag som på filmen där jag sa, Jesu namn, smärta försvinner. Så där. Så. Ja, och det försvann så. Wow. Och jag, den dagen jag cyklade hem, wow, på moln. Wow, det fungerar. Sen en gång, jag vågade inte fråga henne sen gången efter liksom, hur det var med benet. Så jag väntade några veckor och sen frågade jag henne. Så frågade jag henne, ja, hur känns det ditt ben nu då? Ja, det kom tillbaka igen. Så. Och jag bara, hade hon sett mig på insidan så hade hon sett hur 2 meter gubbe bara försvann ner i sådär va. För att jag bara kände, jag blev så fruktansvärt besviken. Jag blev så fruktansvärt. Lika hög som jag var när jag cyklade hem, lika totalknäckt blev jag när jag var. Så det jullovet, jag var jobbade som lärare då, det är jag rektor eller något sånt där. Det ägnade jag åt att tjura och vara ursur på Gud. Och jag sa till honom, jag kommer aldrig mer att göra något sånt här. För den svängningen i känslolivet var så fruktansvärt jobbig. Så jag sa till Gud så här, om du vill att jag ska göra det här med, då får du visa det tydligt, sa jag till Gud. Så gick det fram till februari, vi hade städat i källaren. Och så skulle det komma från second hand, Sminos second hand i Göteborg, så skulle de komma och hämta då massa grejer hos oss i källaren. Så att, och då kom det, först då kommer in en kille, skulle kunna nämna honom vid namn, jag gör inte det nu då. Och så kommer han in där, och det första han säger när han kommer innanför dörren, den här killen från, som ska hämta grejer, så säger han så här, du är läkare va? Nej, jag är inte läkare. Ja, det var någon som sa det. Ja, varför frågar du det liksom? Nej, men jag har så fruktansvärt ont i min hand, säger han då. Ja, det, jag vet inte, det har jättesvårt att bära, det hela tiden gör jätteont, och läkaren vet inte riktigt vad det är för något. Nej, okej. Och så gick han ut till bilen och skulle hämta något. Vi bara stod där. Skulle det här möjligtvis kunna vara en liten fingervisning? Jag har lite löjligt uttryckt där just i det läget. Men kan det här vara någon liten hint från Gud? Så när han kom in igen så sa jag så här, du, får jag se på din hand? Så, han, och så tog han fram handen. Så jag kunde få be för honom? Ja, men visst. Ja, absolut. Så bad jag. Ja, det är mycket bättre, så. Bara det en gång till, för det såg jag på YouTube att det brukar han göra. Så bara en gång till. Ja, det är bra. Och det helandet, alltså jag bar sen tunga grejer, de vägde några gram bara. och det här kollade jag upp med honom sen efteråt, det höll verkligen då. Det blev en liten sporre för mig. Och nästa händelse, har ni tid några minuter till? Ja. Nej men då var det, och det här berättade jag i fredags på ungdomssamlingen. På begäran. Men då var det så här att det var året efter, tror jag. Då var vi på konfirmationsläger ute på Röre. Alla ungdomarna låg i en, vi hade en gymnastiksal där alla låg. Och alla ungdomarna och alla ledarna var ute och grillade korv. Och jag också. Men det var en kille som hette Kalle och han låg med hög feber och med jättemycket halsont i gympasalen och fick ha släckt ljus för han var så ljuskänslig av feber. Så han kunde inte vara med, vi andra var ute. Och vad heter det? Och så är vi ute och grillar. Och sen så efter en timme eller något så är det en kille som rycker i mig och säger, kan inte vi gå hem? Så vi gick hem, gick tillbaka till gympasalen, gick in, tände ljuset. Och så rycker den här killen mig och säger, ska inte du be för honom där inne? Jag bara känner. Det är för att när det går några månader så liksom det fejdar bort. Det fejdar bort på något konstigt sätt. Så här, va? Tron eller vad det är. Och så jag bara kände, ja, men alltså jag hade tänkt på detta innan. Klart, jag skulle be för honom. Men jag liksom inte, nej men alltså be för sådana grejer. Jag har ingen tro för det överhuvudtaget. Alltså det. Och sen så, men så kände jag det. Jag har stått och undervisat de här ungdomarna att Gud har skapat universum. Så jag kan ju inte säga nej. Så jag höll masken. Så, ja visst,
självklart, det ska jag faktiskt ta och göra. Bra att du sa det liksom. Så gick jag in i gymnastiksalen, han låg där på madrassen och hade sin mobil. Och så frågade han om Kalle, skulle jag kunna be för dig? Ja visst. Och jag ber, och jag gör som jag gjorde i filmen. Jag pekar på halsen och sa, smärta försvinner i Jesu namn, feber försvinner i Jesu namn. Han blev frisk, bara puff. Och bara flämta till. Och så jag höll masken så här. Sa, ja men nu ser du, så nu kan du be för dina kompisar. Så nu kan du gå ut och tvätta dig. Och så han upp och jag stod kvar inne i gympasalen med knottror över hela kroppen. Och bara insåg, det här är inte sant. Det här är surrealistiskt. Det är som en dröm. Det är overkligt. Allting sånt där. Varför Gud? Han skulle ändå bli frisk om några veckor. Varför? Och det intressanta är att Gud, alltså det visade mig att Gud vill att vi ska göra under. Det visar mig fler saker. Det visar mig att tro är inte alls det där som vi inbillar oss att det är, nämligen någon sorts mental övertygelse om att någonting kommer att hända. Tron manifesterar sig i en enkel gest att lägga handen på. Det är tro i fysisk form. Att säga några ord, smärta försvinn, det är tro. Tro har ingenting med våra tankar. För mina och våra tankar, de är hur som helst. Det är bara ett kaos av våra tankar i det ögonblicket när vi äntligen har vågat ta oss mod till att be för någon. Det är det, vi vet inte vad vi ska be eller säga. Det är bara kaos där inne. Och i de här lägena hade jag nästan ingen förväntan överhuvudtaget. Jag gjorde det av plikt. Så. Och Gud var där. Och sen så är det, jag skulle kunna berätta länge, men sen är det liksom många andra steg som fick mig att till slut våga gå ut på gatorna och praktisera där. Och där är det ju en fantastisk hjälp av att kunna ha en organisation som Hope for this Nation som vi är ute med, där vi liksom tillsammans gör de här grejerna regelbundet och serverar kaffe och lite lovsång, och så står folk där och lyssnar och nästan gråter, och så puffar man på dem och frågar, vill du ha en kopp kaffe? Ja, tack. Och så. Tror du på Gud? Ja, jag vet inte riktigt. Och sen så, eller hur mår du? Mår du bra? Så här, ja, så där. Får jag be för dig? Skulle jag kunna få be en enkel bön för dig? Och där, i de situationerna, får vi se fantastiska saker hända. Det är så vackert. Och min erfarenhet är det liksom. Det är jättesvårt med statistik här nu då, för att jag tänkte så här, ska jag skriva upp alla grejer jag är med om och hur ofta de sker och sånt där, och så jag har bara inte kommit med för det känns på något sätt lite vanvördigt att hålla så. Men går jag på min känsla, och det kan hända att jag förtränger lite grann av de gångerna som jag inte ser någonting hända, men min känsla är att ungefär i hälften av alla fall som vi ber för personer så upplever de ett direkt ett fysiskt, alltså någonting i sin kropp fysiskt. Och ganska många gånger också så händer ingenting på första bönen, så ber man en andra gång och sen så, ja, lite skillnad, och så en gång till och så är det bra. Alltså, det där är fantastiskt spännande. Vad finns det för invändningar till det här då? Så här lätt kan det inte vara. Jo, det är den första invändningen. Ja, men man måste väl ha tro för det. Ja, och det var det jag sa. Tro är att göra. Tro är inte, tro har du inte i huvudet. Det sitter, när du räcker ut din hand så är det där som tron manifesteras. Speciellt, alltså där man kan säga, när man ber för någon så är det så här, smärta försvinn nu. Det krävs ett trosteg att säga det. Men ofta är det precis då det händer. Och sen är det också, krävs det också ett litet trosteg att säga så här, hur känns det nu? Känner du någon skillnad? Det kräver också lite tro. Men det är också viktigt, för där så får man liksom höra lite grann att det händer nog någonting lite grann. Och så ber man en gång till. Så. Praktiskt tips. Så. Ja, men varför detta fokus på just helande? Ja, men det är för att det är en väldigt stor del av Jesu undervisning faktiskt. Och min vän Cornelia som är med här, hon berättade häromdagen om just den händelsen. Hon har varit och pratat länge med en indisk man.
De har pratat länge och väl om Gud, om Jesus och sådär. Och det gick väl sådär, samtalet sådär. Men så frågade hon honom just det här med om man hade något problem med sin kropp. Och då sa han, jag kommer inte ihåg vad det var för något problem han hade då. Men hon bad för honom att han blev helad. Och då sa han, mannen så här, nu förstår jag att det du berättade var sant. Och det är egentligen precis det där som står i Bibeln. Jesus lovade i missionsbefallningen att han skulle bekräfta ordet med tecken och under. Och sen om det här miraklet kommer före eller efter samtalet, det är en annan sak. För att om någon har blivit helad så är det en fantastisk möjlighet att få en person att lyssna på det man säger. Helt klart. Ja, men sånt här är ju för evangelister och jag har inte den gåvan. Men missionsbefallningen var inte riktat till evangelisterna. Det var riktat till precis alla. Och det är sant att alla inte är evangelister. Men alla kan evangelisera. Det är sant att alla inte har gåvorna att bota människor. Men alla kan bota i Jesu namn. Därför att det här handlar om alla som tror. Alla som tror. Ja, men jag kommer i alla fall inte våga något sånt, för jag är inte den typen. Alltså om en lärare i systematisk teologi eller en biologilärare kan göra sådana här grejer, då kan jag lova dig, då kan du göra det. Ja, men man måste göra det liksom driven av kärlek och inte av plikt och inte av man vill självförverkliga sig eller någonting sånt. Ja, men grejen är den att kärleken, det får man där ute i mötet med människan. När man ser den här människan i ögonen och ser vad Gud gör i den personens liv, då får man sån kärlek till den människan att man har med den, alltså man har kvar den personen i hjärtat sen. Kärleken kommer inte i kyrkan, den kommer inte där hemma, den kommer i mötet med andra människor. Och till sist, alltså dessutom så har jag ofta tänkt så här, det här är ett ansvar jag har. Gud gav mig, jag blev döpt den helige ande när jag var 18 år. Och jag gick omkring, men jag hade haft den helige ande hela tiden i mitt liv sedan dess. Men jag har inte varit medveten om vilken kraft som den helige ande har gett mig. Det är först nu jag har börjat upptäcka den här dimensionen av kristna livet. Det här är ju ett pund som vi har fått att förvalta. Och om vi inte använder det, det är ju faktiskt, ja, men det ligger ett ansvar på oss där att använda oss av de resurser som Gud faktiskt har gett oss, för han vill. Skörden är stor och arbetarna är få. Vi måste börja praktisera det som vi verkligen har. Och Paulus säger, ve mig, stackars mig, om jag inte predikar evangelium. Så. Och till sist, ska ni få gå hem sen. Eller det är ju församlingsmöte, förlåt. Man behöver inte gå ut på stan. Det kan väl räcka att vara i det sammanhanget där man är hemma och bland vänner och arbetskamrater. Jag kan säga så här. Efter en halvtimme på stan har jag berättat mer om Jesus än vad jag har gjort under hela mitt totala arbetsliv. Om jag ska vara ärlig. Och det är kanske annorlunda, men så var det för mig. Och när man får se Gud göra under på ett område, vilket jag får se nu när jag är på stan, då smittar det av sig så att jag får tro även i de sammanhangen som är mycket svårare, nämligen där hemma, bland mina vänner, öborna där jag bor och rent av i min egen familj. Så att får man erfarenhet av att tron verkligen fungerar på ett område, så har det en spridningseffekt över ens liv. Och mitt mål är att det här sättet att leva ska få vara en så naturlig del av mitt liv att det inte är någon skillnad på de där torsdagskvällarna när jag är ute eller vilken dag som helst. Där är jag inte än. Men min bön är att det ska bli så. Så nästa gång, vi slutar med detta, att Gud behöver som sagt vara arbetare till sin skörd. Så tänk på det att nästa gång som du hör din granne säga, liksom, jag har så ont i mitt knä. Så där, och,
Ja, och då brukar man kanske säga, ja men jag ska be för dig, jag ska tänka på dig så här, och går du till sköterskan, jag vet en bra sköterska som skulle kunna och så vidare. Att man istället säger så här, jag tror på Jesus, jag tror att han kan hela, skulle jag kunna få be för dig nu? Det tar bara en sekund. Har någon som helst relation med människan, kommer personen att säga ja. Och vad har du att förlora? Att säga, bara peka och säga, smärta försvinn i Jesu namn. Händer ingenting så kanske be en gång till. Eller så säger jag så här, du ska veta att Gud älskar dig så mycket. Du ska veta att Gud älskar dig. Jag har aldrig varit med, och jag har ändå ganska många års erfarenhet av det här. Jag har aldrig varit med om att någon person har blivit sur eller arg eller ledsen när ingenting har hänt. Istället har man sagt så här, tack för att du brydde dig. Tack för att du brydde dig. Så här skulle alla kristna göra. Så ja, det var det. Tack för att ni lyssnade. Amen.